Bra där. Duktig. Bra, men. Duktig kille. Bra, så duktig du är. Bra, snyggt. Bra, du är jätteduktig. Du är jätteduktig. Bra. Och du kan leka med den. Du kan leka med den. Och sen skiter den. Ja, skiter den. Ja, skiter du. Struntar den. Wii! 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 Inte ta den här, inte ta den. Bort med dig. Nej, bort med dig. Jag vill inte ha den här. Jag vill inte ha den här. Jag vill inte ta den. Den får man inte ta. Den är så liten. Ta den inte då. Ta den inte då. Bort med dig. Jag får inte ta den. Nej, bort med dig. Jag får inte ta den. Bort. Jag vill inte ha den. Jag vill inte ha den. Inte den. Inte den. Jag får inte ta den. Nej. Nej, du får inte ta den. Nej, du får inte ta den. Nej, jag vill inte ta den. Du får inte ta den. Ja, bra, Nicke. Ja, du får inte ta den. Man kan inte ta den. Ja, där ja. Man kan inte ta den. Bra. Man kan inte ta den. Man får inte ha den. Nej, du. Nej, du. Bra där. Åh, du är duktig. Bra, Nicke.